Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. Allesammans, hjärtligt välkomna ska ni vara till nyhetsveckan nummer 304. Jag heter som vanligt Ingrid Karlqvist och som vanligt tack gode gud Maria Selander med mig. Gode gud att jag är med dig Ingrid och med er alla kära tittare och lyssnare. Ja, idag är det torsdag den 28 november 2024 och vårt program heter Angiveriraseri. Vad menar vi och vilka ser vi på Daniels bild? Ja, det är ju det här, den här beramade angiverilagen så kallad. Det har kommit en utredning kring hur den ska tillämpas. Häromdagen och resultatet var väl inte riktigt tillfyllest för SD-anhängare. Det är nämligen en massa myndighetspersoner som undantas från den här anmälningsplikten som det heter. Och på Daniels utmärkta bild så ser vi ju längst till vänster Johan Forssell, numera migrationsminister från Moderaterna. Det är Ludvig Aspling, migrationspolitisk talesperson för SD. Det är Johan Persson, Liberalernas partiledare, och längst till höger The Maverick, Marcus Allard, Örebropartiet med mera, och alla de här herrarna har haft saker att säga om det här med, ja, det är utredningen som kom häromdagen. Och som sagt, folk är väldigt, väldigt upprörda. Men vi tror inte att det finns så väldigt stor anledning att vara upprörd. Vi kommer tillbaka till det. Vi ska också prata om Sveriges största rättsskandal som kanske nu äntligen leder fram till något positivt, eftersom Sveriges Television med den utmärkte frilansreportern Dan Josefsson har satt tänderna i det så kallade styckmordet på Katrin da Costa. Och det vi ska sätta tänderna i det först i programmet. Du har ju varit inblandad i den här historien. Du kan ju dra det lite kort när vi kommer till dig. Men det är något alldeles gräsligt, vänner. Ni som är lite yngre och inte har talat om den här historien kanske, spetsa öronen, för ni kommer inte att tro dem. Nej, så är det. Men du, vi har ett härligt litet gäng Platina-sponsorer. Det är Jon R. som återigen har skickat en fin donation. Anette S. också en flitig Platina-sponsor till de bästa. Magnus J. skriver gåva, God bless. Lena B. tycker det är hög tid för en slant. Anonym Tant skriver bra jobbat, bästa journalister. Och så har vi Janne W. och Jeanette. Tusen tack till er och tusen tack till alla er andra som har skickat lite mindre belopp, och ni kommer som vanligt upp i remsan. Och det är ju då på ingridochmaria.se där man kan hitta alla alternativ för att stötta vår Sverigeräddande opinionsbildande verksamhet. Och en annan grej ni hemskt gärna får göra för att hjälpa oss, det är att prenumerera på vår YouTube-kanal Hopp för Sverige. Och gör ni redan det, så dela programmet med vänner och bekanta och arbetskamrater och ja, alla ni kan tänka, så att vi kan komma upp i det magiska talet 10 000 prenumeranter. Kära vänner, tryck gärna tummen upp på YouTube och skriv en kommentar, för det hjälper oss också väldigt mycket. Det gör det. Innan vi tar itu med den hårresande rättsskandalen så ska vi göra en liten uppföljning på måndagens tema, som ju var gammelmediernas död. Och då vill vi tipsa om ett väldigt bra blogginlägg av vår kära vän Julia Caesar. Och jag vill börja med att be Julia om ursäkt.
För det är uppenbarligen hon som har myntat begreppet journalistpartiet. Vi brukar ju säga att det var vår danska kollega Lars Hedegaard. Men jag tror nu att han har fått det från Julia. För att Julia började ju sina dagar som anonym sanningssägare på den danska sajten Snapphanen. Så att det är helt säkert så att Lars följde vad Julia skrev om Sverige. För han var ju väldigt intresserad av Sverige. Så att äras den som äras bör. Det är alltså Julia som har myntat begreppet journalistpartiet. Och vi kan ju bara berätta lite grann vad hon skriver om. Vi ska ju säga det med en gång att alltså, är det någon som är rätt person att skriva ett sånt här inlägg om journalistkåren så är det ju Julia. Hon gick alltså ut journalisthögskolan 1967, vänner, och hon har sedan dess hunnit med och jobba på diverse mainstream-medier, bland annat Dala-Demokraterna var det här, och framförallt på DN. I en och herrans massa år innan hon blev fri bloggerska och sanningssägare. Så att, ja, vi var många som läste Snapphanen och Julias krönikor i smyg. Men som hjälpte många av oss att förstå hur allting hängde ihop och att även själva bli modiga. Jag bara läsa lite stycke hon skriver här. Hon skriver om Henrik Jönssons video som ju vi också visade ett litet klipp ifrån i måndags. Henrik Jönsson tycker att mainstream-medierna beter sig överraskande när de till exempel inte låter honom kommentera angrepp från samstämmiga MSM-människor. Men det är inte alls överraskande. Det är exakt så journalister som maktkollektiv beter sig när de utövar makt mot enskilda debattörer vilkas åsikter de inte delar. Det är högst förutsägbart. Media arbetar med i stort sett ett par, tre strategier på en upptrappningsskala för att tysta obekväma debattörer som de uppfattar hotar deras eget problemformuleringsprivilegium. De vanliga stegen ser ut så här. 1. Tig ihjäl dem. 2. Om det inte fungerar, häng ut dem. 3. Däremellan, angrip dem så ofta som möjligt men ge dem inte rätt till replik. Detta är i ett nötskal hur de har behandlat mig till exempel. När det är jag fantastisk. Då liksom gick ut när vi startade Dispatch International och när jag startade Tryckfrihetssällskapet så var det ju liksom, först skulle man liksom bara ignorera mig. Det fick inte existera. Sen var det ju hänga ut och ni vet, jag har ju berättat det flera gånger, hur de till och med ringde upp hotell där vi hade bokat lokal för Tryckfrihetssällskapets möten. Sydsvenskan ringde upp ett hotell och sa, vet ni att det är rasister och nazister som ska ha möte? Och om inte ni slänger ut dem så ska vi skandalisera er på hotellet. Helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Det här var ett problem som SD hade i många år, att de hade förtvivlat svårt att boka lokal. Och sedermera, och även AFSD, där var det nästan ännu mer omöjligt, just därför att media och vänsteraktivister ringde upp då lokalinnehavaren och hotade dem på olika sätt. Ja. Så att himla trevligt, verkligen trevligt beteende. Men kära vänner, läs gärna Julias fantastiska blogginlägg där hon dissekerar journalistkollektivet på ett mycket elegant och mycket skarpsynt sätt som vanligt. Vi tänkte att vi skulle kolla ett litet klipp som ytterligare stärker vår tes att mainstream medias imminenta död står för dörren. Den här gången är det då public service-chefen Kim Williams i Australien. Alltså han är chef för australiska motsvarigheten till SVT, som får en fråga på ett sånt här typ publicistklubbsmöte eller motsvarande om Joe Rogan. Och alltså, ni kommer helt att tappa hakan när ni hör hans sjuka svar. Hans beskrivning av Joe Rogan och Joe Rogans tittare är tillhör någon parallellt universum. Ja, ja. Men det är tydligen där de lever. Det är där de lever, ja. Och de kommer snart att trilla ner från sina höga hästar.
BBC chair Kim Williams has launched an astonishing attack against the world's leading podcaster, Joe Rogan. Have a listen to what he had to say. I think people like Mr. Rogan prey on people's vulnerabilities. They prey on fear. They prey on anxiety. They prey on all of the elements that contribute to uncertainty in society, and they entrepreneur fantasy outcomes and conspiracy outcomes as being a normal part of social narrative. I personally find it deeply repulsive, and to think that someone has such remarkable power in the United States is something that I look at in disbelief. I'm also absolutely in dismay that this can be a source of public entertainment when it's really treating the public as plunder for purposes that are really quite malevolent. Deeply repulsive, disbelief, dismay. It's clear that Kim Williams doesn't actually listen to Joe Rogan, because just about everything he said there was false. And it just shows how out of touch and clueless he is. And given we fund the ABC to the tune of $1 billion, more than $1 billion every year, I got to say, Prue, it doesn't fill me with confidence. Me neither. I mean, why is this man in this position if he feels that someone who gets 11 million listeners to his podcast, who has the and most then success, some, a lot more. And then some, probably more. Yeah, you're right. And then has people knocking on his door, the world leaders, people who are scientists, the biggest brains in the world wanting to be part of this conversation, which is unfiltered. Is Williams suggesting that someone who is so successful that people want to listen to is dangerous, is someone that shouldn't be fostered and celebrated? Clearly, he doesn't understand that, or perhaps it's foreign to him because he works at the ABC and no one really wants to listen to anything they say. So maybe it's just such a foreign thing. But, you know, the bloke is dreaming, I've got to say, if he thinks that he is in despair over this and in a quandary over it. And clearly he's in the wrong job. I mean, get out, Kim, because honestly, give someone a job to handle it. It's embarrassing. Ja, oro inga visor där från damerna. Var ska man börja? För det första så har ju den här Kim Williams uppenbarligen aldrig sett något av Joe Rogan eller lyssnat på hans poddar överhuvudtaget. Joe Rogan sitter ner med, som nämns här i inslaget, alla möjliga världsledare, vetenskapsmän, olika typer av, ja, du vet, musiker och konstnärer, alla möjliga människor. Han sitter ner med dem och pratar i 3-4 timmar om allt mellan himmel och jord. Och under tiden de pratar så har han ju en faktacheckare som heter Jamie. Som han vänder sig till hela tiden. Stämmer det, Jamie? Stämmer det? Och så får han kolla i realtid. Och de lägger upp skärmdumpar då. Ja, så här redan. Och du vet. Ja. Så att, vilket skitsnack, Ingrid. Vet du vad detta påminner mig om nu när jag såg det här klippet för andra eller tredje gången nu? Han beter sig precis som kultureliten alltid har betett sig mot populära författare. Alltså det finaste som finns, det är att skriva böcker som helst ingen läser. Eller lite, de själva. Lite. Det är för svårt för den vanliga pöben att förstå, men det är så fantastiskt och de får priser. Sen har du då sådana som säljer miljonupplagor. Inte för att jag tycker Camilla Läckberg är särskilt bra, men hon skulle ju aldrig bjudas in i de här fina sällskapen. Och det är precis samma här, att han tror att hans public service-bolag ABC, det är bra för att det är så få som tittar på det. Och om man stor som Joe Rogan, säljer sådana miljonupplagor som Camilla Läckberg, då är man per definition usel. Mm.
Det man kan typ okej liknelse om man bortser från det faktum att innehållet som Joe Rogan levererar håller extremt hög kvalitet faktiskt. Men om folk gillar Camilla Läckberg så ser jag ingen anledning, och jag brukar alltid säga det, oxfilé har sin plats och Big Mac har sin plats. Det är två olika saker som man äter av olika anledningar, och för att man är sugen på vill få, alltså, ja, nej gud vilken tragisk människa, men här ser ni. De är i dödsryckningar nu och de är livrädda och de förstår inte vad det är. Nej, och vi hade ju ett klipp i måndag som vi inte hann spela upp, men jag vill bara berätta att då var det alltså en kvinna som nu är chef för den amerikanska radiostationen NPR, National Public Radio, och det är som Sveriges Radio, de är också skattefinansierade och sådär, och hon kommer från Wikipedia, och då står hon och talar till något gäng journalister eller vad det är, och så säger hon så här, ja nej, men jag lärde mig det på Wikipedia, ni vet de som skriver på Wikipedia, de är inte ute efter sanningen, de är ute efter att ge en bild som det kan råda konsensus omkring. Chef på Rolls-Royce och säger att sanningen är oviktig. Vi ska lägga oss på nivå där alla kan tycka att ja, men så här kan det vara. Vi ska inte låsa oss för mycket vid sanningen. Det är inte det viktigaste. These people alltså, men deras tid, deras dagar är räknade. Märk mina ord, Ingrid. Så är det. Nu tänker jag att vi då är helt sömlöst som vanligt glider över i nästa block som vi kallar den hårresande rättsskandalen Da Costa. Om du ska sammanfatta, om vi tänker nu att vi har lite yngre lyssnare och tittare som inte var med 1984 när Katrin Da Costas styckade kropp hittades i en park i Solna. Vad är snabbversionen? Liksom, ja, snabbversionen är att Katrin Da Costa var en heroinist och prostituerad. Och hennes styckade kropp, som du säger, hittades i en park. Det var någon som hade varit ute med en hund och tyckte att det luktade hemskt från några säckar som låg där. Han ringde polisen och de kommer dit och öppnar. Och det är ju alltså kroppsdelar då. Dock inte huvudet, det återfanns aldrig, och inte armarna heller tror jag. Jo, armarna var det, för det var via fingeravtryck de fick fram identiteten. Och då går de då till rättsläkarstationen i Solna, där Jovan Reis var chef och hans unge adept Tett Härm. De var där båda två när polisen kommer in med det här, och så ska Jovan Reis göra en obduktion. Och då säger han först, den här Jovan Reis, chefen där, att ja, det märks att det här är en person som har vissa anatomiska kunskaper. Det kanske är en jägare, och han har nog sågat i sönder kroppen, kanske till och med en motorsåg. Sen händer det fullständigt förbluffande saker. Tett Härm var känd av polisen, för du vet, han brukade köpa sex, eller då och då i alla fall, på Malmskillnadsgatan. Han var gift, men han hade ett öppet förhållande med sin fru, och hon hade både manliga och kvinnliga älskarinnor, och han köpte sex på Malmskillnadsgatan. Och polisen hängde ju ofta på Malmskillnadsgatan det var ju inte olagligt att köpa sex på den tiden, men man hade ju ändå koll på de prostituerade, man hade koll på vilka som gick där. Så det var känt att han gick det, så folk tyckte att han var en knepig typ. Och man tyckte att det var lite olämpligt att han just som rättsläkare gick till prostituerade också, för att då är man ju på sätt och vis en del av rättsväsendet, så att, att liksom han ansågs... Men det var ju inte olagligt, men olämpligt, olämpligt var det väl en del som tyckte. Ja, fortsätt. Ja. Nej, sen så blir då polisen uppringd av, för då var det så att den här frun han hade, hon tog livet av sig. De hade bestämt sig för att skilja, ska skrivit under papperna, och när han kommer hem en dag från jobbet så har hon skrivit ett brev, adjö, ta hand om dig, och så har hon hängt sig själv, strypt sig själv. Det var ju konstaterat, självmord var ju inget konstigt med det, men då började polisen att tänka, en rättsläkare, det är någon med anatomiska kunskaper, och hans fru där, det var ju konstigt, och fruns pappa ringde till polisen och sa att jag tror att det är Tett Härm, att han både dödade min dotter och att han nu har dödat, de hittade ju kroppsdelarna ganska nära den där rättsläkaren, och det fanns inga bevis överhuvudtaget. De pratade med 200 prostituerade
Ingen hade någonsin sett Ted Herm ihop med Katrin da Costa. Det fanns ingenting som tyder på att han hade någonting med det att göra. Och då får hans chef en knäpp och ser i en vision att Ted Herm är en svensk Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Helt vansinnig historia. Vi ska se ett klipp här från den här nya dokumentären. Alldeles utmärkt start. Första avsnittet hade premiär i går. Och det är ju då Dan Josefsson och journalisten Johannes Hellbom som har gjort den här serien som kommer att publiceras i 4 delar. Här har jag tagit ut ett klipp med just Johan Reis och hans vändning. För att som sagt var, initialt så sa han till polisen när de här misstankarna mot Ted Herm började bubbla upp. Så säger han, nej, åh, det är helt omöjligt, inte Ted. Och det var hans liksom lärjunge, adept och nej. Och sen så, men sen bara får han, som du säger, en knäpp. Och ni kommer att se vidden av denna knäpp, får en känsla för den i alla fall i det här klippet som vi ska kolla på nu. Johan Reis ändrade sig alltså inte därför att det tillkommit några nya fakta, utan därför att han fick en vision och sen under nattliga grubblerier övertygade sig själv om att Ted Herm var skyldig. Från och med nu försökte Johan Reis hjälpa polisen och hitta bevis mot Ted Herm. Han började skriva brev till utredarna med idéer och förslag. Katrin da Costas huvud hade aldrig hittats, men Johan Reis visste var det kunde finnas. I ett brev skrev han att han slår vad om att skallen finns någonstans hemma hos Ted Herm eller på rättsläkarstationen eller eventuellt nedgrävd under Ted Herms gräsmatta. Gång på gång slog han fast att Ted Herm var skyldig. Vid ett tillfälle då jag på sidan om frågade om Johan, hur kan du vara så säker på detta? Att Ted Herm har gjort det här. Det svaret jag får då var chockerande. Han säger då att den snitt som har gjorts på kroppen, så det finns 2 personer som kan göra det här. Den ena är jag, den andra är han. Och jag har inte gjort. Från början hade Reis varit säker på att styckningen skett med såg. Kanske till och med en motorsåg. Det verkade nu vara glömt. Istället kom han med helt andra tvärsäkra påståenden. När Reis var på solsemester med hustrun ringde han till utredarna i Stockholm. Ja, Jonsson? Ja, hejsan, det är Johan Reis. Hej, Johan. Hej, jag ringer från Spanien. Ja. Så, varför jag ringer? Det är hur armen togs bort. Ja. Det är ingen läkare som gjorde det. Det gjordes av en kvinna. Armarna togs bort precis så när man styckar en kyckling och tar bort vingar. Enligt Johan Reis skulle Ted Herm alltså ha styckat kroppen tillsammans med någon som visste hur man skär upp en kyckling och som därför måste vara kvinna. Och han visste vilken kvinna det var. Okej, dessutom har du en kvinna som är veterinärassistent, eller hur? Jaha. Du vet vem hon är? Nej, vem tänker du på? Ja. Johan Reis sa namnet på Ted Herms nya sambo. En ostraffad 22-åring som arbetade som veterinärassistent. Nu blir hon också utpekad som styckmördare. Hon var med. Jag kommer alltid att påstå så. Det var en kvinna. Jag förstår, Johan. Det är alltså jättebra.
Mycket bra. Jag ska framföra det här. Okej, hälsa då Marie. Ha det så skönt. Vi hörs. Hej. Va? Gubben tappade ju det fullständigt. Han vilade in sig i nästan mordlustfantasier. Och jag, min analys av detta, varför han först var liksom nej, nej, inte min lärjunge. Och sen vände och gjorde allt för att sätta dit ett hörn, trots att det inte fanns. Och han hittade på saker och så. Det är att han insåg att om han är skyldig, och då dras jag med i fallet för att jag har varit hans chef. Så här gäller det att rädda mig själv. Och därmed så genom att visa att han verkligen tog avstånd. Oh, han hade närt en orm i sin barm. Inte hade han haft en aning om att det var en styckmördare han hade som lärjunge. Jag tror det var det som hände. Det är jag helt övertygad om. Och att han får någon slags... jag ska inte säga att han blir psykotisk, men han hamnar i något psykiskt tillstånd där hans fantasi bara spinner iväg, som du säger. Jag menar, det här som han ringer polisen från Spanien och säger att nu har han kommit på att det måste ha varit med en kvinna vid styckningen, därför att armarna har blivit avtagna så som man tar vingarna av en kyckling. Och då stämmer ju det med Ted Herms nya sambo som är veterinärassistent. Varför man nu måste vara veterinärassistent för att veta hur man tar isär en kyckling, det vet jag inte riktigt. Nej, men kvinnor måste vara varför... Ja, precis, exakt, för det är bara kvinnor som kan ta isär kycklingar. Alltså, fattar ni vidden av vansinne? Men om vi nu ska fortsätta den här berättelsen då, Ingen, så slutar det ju inte här, utan det blir ju ännu mer vansinnigt. Det räcker ju inte att de har dragit in stackars Ted Herm i detta. Hade det bara varit det här och de här liksom illasinnade ryktena om honom, så hade de ju antagligen varit tvungna att steppa. Ja. Han greps och satt i 4 dagar och sen släpptes han, för det fanns alltså inte tillstymmelse till bevis. Då hade de dammsugat hans bil och hans hem, och där var varken hår eller DNA från Katrin, och där var framförallt ingen dödskalle. Det som sen händer är att en kvinna som har varit gift med Thomas Algen, som är den som kallas allmänläkaren, obducenten och allmänläkaren, det var ju de namn de gick under innan deras namn blev offentliga. Och hon låg i en vårdnadstvist med sin före detta man, läkaren Thomas Algen, och hatade honom. Och de hade en dotter tillsammans, och hon ville för död och pina inte att hennes exman skulle ha någonting med dottern att göra. Och här fick hon ju en fantastisk chans att bryta all kontakt. Hon ringer polisen och säger att ja, min exman, han är ju kompis med den här Teta Arm. Och det skulle inte förvåna mig om han har varit med och styckat Katrin da Costa. Och sen så börjar hon då förhöra sin... By the way, han har begått övergrepp på vår dotter. Ja, för, ja, naturligtvis. Drar hon ju också in i det här. Ja. Det hörde ju till hela det som hände då på 80-90-talet. Och då så börjar hon förhöra dottern och spelar in de här förhören hon har med dottern, som vid tillfället då är 3 och ett halvt, eller någonting sånt. När mordet skedde så ska dottern, då var hon 1 och ett halvt. Hon frågar en 3 och ett halvt-åring, kommer du ihåg, har du varit på pappas jobb tillsammans med farbror Tomt, som hon påstår att flickan kallade henne för, honom för. Och då, ja, alltså, du kan ju leda barn till att säga saker, men du kan inte fråga en 3 och ett halvt-åring vad som hände när den var 1 och ett halvt år. Min god vän saligen hädangångne Thomas Eriksson, som var läkare och hade jobbat för kriminalvården i en herrans massa år, han vittnade ju. 2010 försökte de få upprättelse. Det var lite händelserna i förväg, men det är bara för att jag ska berätta om det här. Att han berättade för domstolen då, han skrev så här, eller han sa så här, står det i domen,
om ett barn har upplevt vissa saker vid 15 månaders ålder och därefter tillfrågas om händelserna vid åldern av 3 år och 7 månader, går det inte att dra några som helst slutsatser av vad barnet uppger. Fenomenet kallas för infantil amnesi och är väl bestyrkt av vetenskaplig forskning om hjärnans utveckling. För att man ska kunna minnas någonting och därefter återge det, så krävs det för det första att man förstår vad det är frågan om. Och så kommer det en lång utläggning. Alltså, infantil amnesi. Amnesi betyder ju minnesförlust. Och infantil, det är ju när man är liten. Och det, så här är det ju. Se bara på er själva. Ni kommer inte ihåg någonting för en möjlig... Om man har varit med om ett väldigt traumatiskt, kan man komma ihåg någonting för 3-4-årsåldern. Men annars är det 5-6-årsåldern. Det är då minnena läggs till. För att då finns... Då är hårdisken i funktion, liksom. Och det är säger... inte innan det. Och ändå, säger du så ska jag fortsätta säga. Nej, men alltså det, jag kommer så väl ihåg Thomas vittnesmål i den här, de hade ju redan försökt få resning vid ett antal tillfällen. Och, men då siktade de 2010 på för, åtminstone få skadestånd. Och så de hade försökt få tillbaka sina läkarlegitimationer och hur det nu var. Och då vittnade Thomas och han var ju psykiater och så här, expert på det. Och som du säger, så sa han just det här att för han får en fråga av åklagaren, du, jag har ju hört ljudbandet, tyvärr har vi inte kvar det, men att åklagaren säger något så här, ja, men hur bedömer du sannolikheten att en 1,5-åring kan minnas något sånt här och sen återberätta det vid 3 års ålder? Sannolikhet? Det är omöjligt, säger Thomas. Ja. Det är omöjligt. Och en del av er kommer att tänka nu, ja, men jag minns när jag trillade genom en glasruta när jag var 1 år. Det gör ni inte. Ni har fått det återberättat för er och inkorporerat det i huvudet som ett minne. Ja. Jag har ett minne från när jag var 4 år i Italien. Men det är nog ett av mina absolut tidigaste minnen. Mm. Och Thomas säger ju det i sitt vittnesmål. Absolut tidigast 4-5-årsåldern där någonting så kan man börja lagra minnen och också förstå upplevelser på ett sånt sätt att man kan lagra det som minnen. Ja, precis. För det som hände var att de ställdes inför, 4 år efter att Katrins styckade kropp hittades, så ställdes de inför rätta. Och i det första rättegången i tingsrätten, där dömdes de som skyldiga och så skulle de genomgå en sån här, vad heter det, rättspsykiatrisk undersökning. Men så var det någon av nämndemännen som började prata bredvid mun och så fick hela rättegången tas om. Och det var ju bra, men det var ändå hemskt. Därför att då kom rätten den gången fram till att nej, vi kan inte döma dem för att de har mördat Katrin da Costa. Det finns inga som helst bevis för detta. Men, skriver de i domskälen, vi kan slå fast att de har styckat hennes kropp. Men det brottet är ju preskriberat, så det kan vi inte döma dem för. Så vad hände? De friades men var fällda för livet, utpekade som styckmördare och kunde inte överklaga domen, för det var ju en friande dom. Det stod ju bara i domskälen att rätten var övertygad. Det är någonting så sinistert och djävulskt det man gjorde mot dessa stackars män vars hela liv sen gick i kras. Och ni ska komma ihåg det som Ingrid var inne på för en stund sedan, tidsandan där på 80-90-talet var helt vansinnig. Ni kan inte föreställa er. Alltså folk pratar om sådana här siffror som att du vet, 50% av alla människor har blivit utsatta för övergrepp. Incest var jättevanligt, var varannan pappa våldtog sin dotter liksom, eller sina barn och så här. Tidsandan var sån, och tidsandan var också sån att Katrin var en svag och utsatt människa. Hon var kvinna, hon var missbrukare, hon var prostituerad, och liksom en perfekt arketyp att ställa mot de här förment mäktiga manliga läkarna som liksom för många människor då representerade samhällets elit på något sätt, va? Och liksom en föreställning om att ja, de kan ju göra vad de vill och det är, de hatar kvinnor och du vet.
Men det märkliga är ju, Ingrid, att alltså svenska domstolar gick med på den här, dansade med i den här valsen. Jag såg ett klipp med Leif G.W. Persson innan han sågade hela den här sorgliga historien jäms med fotknölarna och konstaterade att alla inblandade har förlorat på detta. Katrin och hennes familj har förlorat på det. Läkarna förlorade på det. Rättsväsendet förlorade på det. Den enda som egentligen har vunnit på det, det är ju den faktiska mördaren, om det nu finns en sådan. För det är nämligen så, Ingrid, att det är inte helt säkert att hon blev mördad. Styckad blev hon ju. Men hon kan ha dött av... Hon var ju heroinist och det... Ja, levde i en miljö där det finns talrika möjligheter att avlida liksom, av naturliga skäl, så att säga. Så det är Precis, men det kan man tänka sig, men varför att hon, det man visste var att hon hade tillbringat några dagar innan hon försvann hos en man som betalade för hennes tjänster hemma hos honom och hade bott hos honom i 3-4 dagar eller någonting. Och visst, det kan väl mycket väl vara så att... att hon har tagit en överdos. Och så har han tänkt, gud, hur ska jag reda ut detta? De kommer att tro, det var kanske han som hade försett henne med heroin. Det vet ju inte vi. Och så får han för sig att han ska liksom göra sig av med kroppen. Och så styckar han den och så slänger han det där. Och jag vet, det var ju en, jag tror att han var den som man har intresserat sig för flera gånger efteråt. Men så dog han och så blev det liksom aldrig någonting mer med det. Men alltså, precis som du säger, det är liksom, det var de mäktiga männen mot de svaga kvinnorna. Och kvinnorna var ute och demonstrerade utanför tingsrätten varje dag under tiden den här rättegången pågick flera veckor då ju. Och det var så... Alltså jag tyckte redan då att detta var jätteläskigt. Och vad är det då? Men det är klart, jag var inte insatt i det. Jag jobbade ju inte med det i fallet. Så att jag fick ju bara min information via medierna. Och man tänkte så här, åh vad hemskt, kan det vara så? Och jag läste den här boken, Hanna Olssons bok, Katrin och rättvisan. Men det, liksom, det var någonting som skavde. Nej, det känns inte bra. Och sen när jag då blev liksom så här... skrev om den ena oskyldigt utpekade efter den andra på 90-talet på Kvällsposten, så blev jag kontaktad av någon som tyckte att jag skulle titta på det här fallet. Så jag intervjuade både Ted Herm och hans kollega Thomas Algen och skrev stora artiklar om detta, men det var ju ingen, alltså jag menar, jag var visserligen på mainstream tidning då, men det är liksom, eftersom inga andra backade upp det och ingen hängde med på, så ja. Det är bortom skamligt. Det är en sån mardröm att man knappt tror att det är sant. Men titta, vi rekommenderar varmt att ni kollar in den här dokumentären på SVT Play. Det svenska styckmordet heter den. Det är mycket lovande, som sagt, första avsnitt. Och jag är helt säker på, med kännedom om upphovsmännen, att det... De resterande tre delar kommer att vara lika rafflande. Och som du säger, förhoppningsvis när det nu får genomslag i SVT, kanske att det kan öppna för någon slags upprättelse för de här stackars arma männen som har fått hela sina liv fullständigt förstörda. Det är så gräsligt att man... Jag har fortfarande viss kontakt med Ted Herm. Han brukar skicka julkort varje år. Men får något och, till då. Ja, precis. Och vi kan väl också nämna det att 1999 kom det en bok av Per Lindeberg som heter Döden är en man. Och är man extra intresserad så är den fantastiskt intressant. Han har verkligen grävt ner sig. Kommer du ihåg, det var ju någonting med fotografier. Någon som hade lämnat in fotografier. Ja, det var ett fotohandlarpar. Ja. Någon hade lämnat in alltså filmer för framkallning. Som de fantiserade ihop att det på något sätt fanns någon koppling där till ett härn, var det väl, eller du vet. Ja. Men det fanns ju inga fotografier, det var ju bara i deras minnen liksom, eller fantasi. Jag hoppas verkligen att detta leder till, jag menar, de är tätt i 70 år och Algen är nog ännu äldre. Men de lever ju båda två, och om inte annat så att de får ett erkännande från staten att man tog ifrån dem deras försörjning, deras ära, deras heder, förstörde deras liv.
Det som tiden kanske är mogen nu, för det jag såg det här programmet med Leif GW Persson där de gick igenom, han och Camilla Kvartoff gick igenom det här caset, var från 2010, och det var ju då när de försökte få skadestånd ju. Ja. Och då menade GW på att anledningen till att de inte har fått upprättelse än, att de inte hade fått det än då, det är för att det är alldeles för många människor som har satt heder och ära på spel här och som har för mycket investerat i att, alltså de kan inte erkänna att de har, som så ofta i fallet. Jag ja, menar, det är, nej, och kanske förhoppningsvis är några av dessa personer döda nu. Nej, vi tyckte att man skulle tillsätta en kommission, sa han redan 2010. För han menar på att detta är den största rättsskandalen genom tiderna i Sverige. Så att, ja, vi kan väl hoppas att så att konsekvensen av den här dokumentären blir något sånt. Ja, verkligen. Då går vi över till angiveriraseriet. Det är ju så här att häromdagen så lämnades återvändande utredningen över till migrationsminister Johan Forssell. Och det var bara han och utredaren, juristen Anita Linder, som var närvarande. Det har vissa tolkat som att de andra inte ville vara med, Liberalerna och SD kanske inte ville stå tillsammans och så. Men det är ju inte helt ovanligt att det är bara ministern och utredaren. Och det finns en massa intressanta saker i den här utredningen som nu ska ut på remiss, och sedan så ska det bli lag av detta. Men det alla har hakat upp sig på, det är ju att det inte blev informationsplikt för lärare, sjukvårdspersonal, bibliotekarier och det var något mer, va? Det var fyra grupper. Ja, vad var den fjärde nu då? Ja, fortsätt prata så ska jag leta åt det. Ja. Och varför är då detta? Jo, därför det här är ju medielogiken. Det är journalistpartiet som styr detta. Redan när det här diskuterades, när den här utredningen sattes igång och man började prata om att man skulle införa en informationsplikt, nämligen att människor som arbetade inom olika områden och kom i kontakt med illegala invandrare eller barn till illegala invandrare, så skulle de ha en skyldighet att höra av sig till polisen och berätta om detta. Och det blev ju dramaskri. Och vi lär inte kan. Nej, det går helt emot. För nu säger barnkonventionen att alla barn har rätt till en utbildning. Så att det är ju liksom, det är hål i Sverige. Ja, precis. Ja, det är det som är så dumt, va? Men att vi tog in barnkonventionen i lag var väldigt, väldigt dumt på många sätt. Men så har ju lärare fått för sig att de är där för att skydda. Ni vet, man kan inte ta skolfoto nu för tiden, för det är alltid några som inte får vara med. Ja, det är så då. Och sen så då läkare, och de gick ut, fruktansvärt, vår uppgift är att rädda liv. Ja, det kan ni ju göra, och sen kan ni tala om för polisen att ni har räddat liv på en illegal invandrare. Men i och med att detta blev en sån mediegrej, att de var ute och demonstrerade och deras fackförbund sa nej, vi kommer att bryta mot lagen. Ja, men vad bra, vi har lärare som talar om för barnen att ja, läraren kommer att bryta mot lagen. Det kan du också göra, lille Pelle och lille Mohammed. Så när du då den här presenterade, så var man ju inte intresserad av någonting annat än att just fyra grupper hade blivit undantagna. Hittade du den fjärde? Ja, det gjorde jag. Jag ska berätta först, bara för att krångla till lite, så ska jag berätta om vilka myndigheter som ska omfattas av informationsplikt, som det heter. Det är Arbetsförmedlingen, Kronofogdemyndigheten, Försäkringskassan, Pensionsmyndigheten, Kriminalvården och Skatteverket. Myndigheter som inte ska omfattas, då har man då bedömt att Ekobrottsmyndigheten och Åklagarmyndigheten inte har relevant information, och Transportstyrelsen och Statens servicecenter har inte heller, varför man har tänkt så vet jag inte exakt, men sen är det då hälsa, sjukvård, det är skolan och det är socialtjänsten. Och på den här skylten som jag visar här nu så står inte bibliotekarierna med av någon anledning, men tydligen var ju detta ett kabinettsfråga för Liberalerna att även bibliotekarierna skulle omfattas av det här, att de inte
Hur ofta stöter bibliotekarier på barn till illegala invandrare? Jag bara undrar. Jag vet inte, Sveriges bibliotek har ju blivit ett näste för väldigt stökiga invandrare och ungdomar, men hur många av dem som är illegala vet jag inte. Jag får en känsla av att det framförallt handlar om att bibliotekarierna som yrkeskår är väldigt högljudda och väldigt vänstervridna och därför på något sätt har nästlat sig med i det här. Så att ja, där har ni det. Det är de fyra då. Socialtjänst, sjukvård, skola och bibliotekarier. Men som du säger, den här uppgiften då om att de inte ska omfattas. SD var ju såklart missnöjda med det, hade hellre velat att de också skulle ingå. Men menade väl också ganska omgående att det är inte hela världen. Och vi ska se ett klipp med Ludvig Aspling om en stund där han förklarar vad man faktiskt har fått med i den här utredningen och vad man kommer att få igenom som är så mycket viktigare. Men allt det bara försvann i bruset kring den här angiverilagen som alla har hängt upp sig på tydligen. Men ska vi kolla på hur det såg ut när Johan Forssell och Anita Linder presenterade utredningen? För här gör ju Forssell, kan man säga, en snabb genomgång av vad utredaren har kommit fram till och vad man nu kommer att implementera. Ja, den är ganska tung den här. Ja, precis. Ja, det är en väldigt gedigen utredning, kan jag säga. Det är ju så här att i den debatt som har varit kring de här frågorna de senaste 2 åren så har det ju stundtals låtit som att det enkom skulle handla om informationsplikt. Det är ju en viktig fråga naturligtvis. Men som jag tror blir väldigt tydligt i den här presentationen nu så har ju utredningen berört ett stort antal olika frågor kring just återvändande verksamheten. Som jag nämnde också inledningsvis så är det för regeringen väldigt viktigt att vi ska ge de ansvariga myndigheterna, och det är ju alltså Migrationsverket, det är polisen och Säkerhetspolisen, mer effektiva verktyg för att kunna just prioritera återvändande verksamheten och upprätthålla den reglerade invandringen. Och sammantaget så innebär det här en väldigt kraftig förstärkning av återvändande verksamheten. Det är ju därför positivt, tycker vi, att vi nu har ett gediget underlag för att gå vidare då med flera frågor. Som bland annat då handlar om, som ni ser på den här något summerande bilden, ett förändrat regelverk för inre utlänningskontroller. Det kommer möjliggöra betydligt fler kontroller än vad som sker idag. En informationsplikt för flertalet myndigheter med då en skyldighet att dela information till just polisen, Säkerhetspolisen och Migrationsverket. Samarbetspartierna är också överens om att verksamheterna skola, vård, socialtjänst och bibliotek ska undantas från den föreslagna informationsplikten. Ytterligare förslag om händer tar mobiltelefoner för att söka efter digitala kopior av ID-handlingar eller när ett beslut om avvisning eller utvisning ska verkställas. Kroppsvisitation för att kunna söka efter pass och andra resehandlingar. Låta Migrationsverket då få lagra fingeravtryck och fotografier från alla som söker uppehållstillstånd i Sverige. En utökad användning av biometri, bland annat genom att sänka åldersgränsen då för att ha fingeravtryck från 14 år till 6 år enligt förslaget. Det här är viktiga förändringar. Jag tror att det kommer göra en väldigt stor skillnad. Det innebär att betydligt fler inre utlänningskontroller kommer att kunna omhändertas. Betydligt fler pass, ID-handlingar kommer att kunna omhändertas också. Polisen kommer att få tillgång till betydligt fler personuppgifter som ju är helt avgörande för att kunna just verkställa fler avvisningar. För att bara nämna ett antal saker. Fler personer som inte har rätt att vara i Sverige kommer att lämna Sverige frivilligt eller med tvång. Det här slutbetänkandet, det kommer vi att skicka på remiss i sedvanlig ordning, och därefter så kommer förslagen att bredas ytterligare. Vår ambition är naturligtvis att det här, precis som alla andra förslag i vårt paradigmskift i migrationspolitiken, kommer att vara genomförda under den här mandatperioden. Ja, nej, men jag skulle säga att det är jättebra
jätteviktiga saker. De flesta av er som lyssnar är ju, kommer nog ihåg REVA-debatten. Det var ju, polisen hade ju möjlighet att stoppa människor i tunnelbanan eller ute på stan och be dem att legitimera sig för att se att de verkligen hade uppehållstillstånd för att befinna sig i Sverige. Åh, journalistpartiet drog ju igång världens skandal runt detta. Åh, de rasprofilerar människor. Ja, det stoppar ju inte Kalles kaviarkillen och frågar om han har rätt att vistas i Sverige. Det är betydligt bättre att du stoppar afrikaner och frågar om de har rätt att vara i Sverige. Men nej, det var det så fruktansvärt. Och det liksom blev sån kalabrik om det. Så man tog bort möjligheten för polis. Det han räknar upp här, att de ska få lov att visitera dem och se om de har pass eller ID-handlingar på sig. Det har varit omöjligt. Förstår ni, det här är jätteviktiga saker som nu faktiskt kommer att genomföras under mandatperioden. Mm. Men alla retar upp sig på det här att de här grupperna vann. Jag tror, alltså SD gick ut och sa att jaja, det är en förhandling och vi fick annat. Jag tror, jag kollade med frågan, nej, det fick de nog inte riktigt. Inte så, men jag menar, under förhandlingen så har de ju, det är ju SD som har tryckt på för att polisen ska få alla de här möjligheterna. Och Moderaterna är säkert helt med på det också. Men så har de slängt till Liberalerna ett fläskben. Och det var ju det som var det irriterande, det säger ju också Ludvig Aspel. Kanske inte Liberalerna skulle gått ut. Vi försöker ju hålla det som sägs bakom stängda förhandlingsdörrar där bakom dörrarna. Men Johan Persson behöver ju varenda liten vinst han kan få. Så han gick ut och åh, vi vann, de här slipper. Och jag vill bara säga innan jag släpper in, så vill jag bara säga så. Jag uppfattar det som att det är inte superviktigt att de här grupperna, det är inte så många av dem som kommer i kontakt med de här personerna. Så jag tror inte att det är någon, att det betyder någonting. Men där det hade haft betydelse, det är att alla som arbetar i offentliga tjänster i Sverige ska banne mig följa lagen. Det hade varit en positiv effekt att få de här människorna till slut att tro att de är Gud. Ja, det här har fått sådana enorma proportioner, och inte minst som du säger, just därför att Liberalerna gick ut och basunerade att det här var en vinst för dem, och det är ju ett rött skynke för alla liksom på vår sida, om man säger, alltså SD-falangen då, va? Sen är det, SD har vissa problem ibland med att kommunicera rakt, tycker jag. Alltså, Ludvig Aspling är jättebra, och som sagt, vi ska se ett klipp med honom om en stund där han förklarar vad man faktiskt har fått igenom och varför det är viktigare. Men Åkesson har varit lite frånvarande på sistone. Jag vet inte om han fortfarande är på smekmånad eller hur det ligger till där, för att det har kokat ett tag nu i SD-led. Dels kring när folk fick klart för sig, som du och jag har haft uppe på tapeten tidigare, hur många medborgarskap som har utfärdats under Tidötiden. Det var ju det vi hade i Tidötiden, Tickar eller vad den podden nu heter. Och sen då dels det här liksom. Jag hade velat se ett nytt tal till nationen av Åkesson, där han ingjuter mod och säger att Mattias Karlsson skrev ju innan idag på Twitter att det är ju bättre att få igenom 50% bra saker än 100, att man ska utsättas för 100% dåliga saker eller någonting sånt där. Och det verkar finnas en hel del människor som kanske inte riktigt greppar att det är omöjligt att få igenom allt man vill, och speciellt i en sån brokig samling som Tidöpartierna är, framförallt då med Liberalerna, och de måste ju på något sätt upprätthålla sitt eget existensberättigande. De måste tala till de sina och säga, titta, det här var en vinst för oss, och vi tyglar SD minsann, precis som vi sa att vi skulle göra. Det blev inte så farligt. Det blev inte fasciststat, för vi håller emot. Det är ju det budskapet de vill kommunicera. Yeah, yeah. Men då måste SD också kommunicera sitt budskap ännu tydligare till sina väljare, för du och jag ser ju överallt hur det kokar på sociala medier.
Ja, och visst, jag förstår att man blir irriterad och det går för långsamt och det händer för lite. Och framför allt det här med medborgarskapen, det tror jag har skapat en inre panik hos många människor. Ja, vad hjälper det att ni ska återvända människor när flera hundratusen sosseväljare till har fått medborgarskap? De blir vi ju aldrig av med. Alltså i princip inte. Nej, visst, visst. Så jag förstår det. Och samtidigt är det ju så här, vi har ju pratat om det många gånger, men den här Atlantångan, det går inte att vända den tjopp på en femöring, utan den liksom, man får leva med vissa dåliga saker. Jag tycker att det är svårt att leva med det här med medborgarskapen, och det, jag vet inte riktigt om de inte kunde ha gjort något mer. Det får vi väl läsa Jimmie Åkessons memoarer om 30 år eller någonting. Jag vet inte om de kunde ha gjort mer, men det är så att jag tycker, även om jag förstår ilskan och irritationen, så tycker jag att det är kontraproduktivt att skriva massa på Twitter: SD rena skiten och vi röstade på er för vi skulle få det bättre, något de inte dugg. Jo, det har det ju faktiskt. Och tänk när alla de här lagarna är på plats, då blir det mycket bättre. Och det är dessutom så att det kommer sen, det är jag ganska säker på, kommer att hända saker. Som det här med att du måste stå upp för svenska värderingar och liksom kristna värderingar, judisk-kristna värderingar och så för att överhuvudtaget bli med. Det är många som inte kommer att vilja stanna kvar. Men, ja, absolut, absolut. Vi måste ta en sväng om Marcus Allard då, den ultimate populisten. Han sätter en stolthet i det, men han uttrycker nog också mycket av den frustration som många människor känner. Efter det här beskedet så gjorde ju han utspel på Twitter där han skrev att vi ska utrota klägget. Vill utmana SD på riksnivå. Och han menar på att SD är inga riktiga populister och han tycker att de är för mesiga helt enkelt. Sen har det ju visat sig då, och då tänkte man, här ska han ska gå national med Örebropartiet till nästa val eller vadå liksom? Ja. Nej. Då var han tvungen att göra ett tillägg på Twitter idag, där han skrev: jag kandiderar inte till riksdagen. Allt jag har sagt är att jag en dag skulle vilja göra det. Vi bygger lokala partier i syfte att kunna gå för riksdagen en vacker dag. Men det är långt, långt bort. Det här är liksom ingen nyhet. Samma som för 5 år sedan. Jag är inte i närheten av att vara där. Därför har jag inte skrivit ihop något rikspolitiskt program. Jag har svarat jävligt generellt på frågor. Ja, okej, för det var ju väldigt många som direkt skrev: ja, Marcus, kör, vi röstar på er. Och det här speglar frustrationen bland SD-väljare, tror jag. Just det här att det händer för lite, det går för långsamt och så vidare. Men, och du och jag gillar ju Allard, och det är bra att det finns sådana som han och Chang som liksom gör helt galna utspel och som trycker på. Men den tråkiga verkligheten är ju den att det är så här kvarnarna mal någonstans. Därmed är det inte sagt att vi inte ska piska på SD, för det ska vi göra. Men i realiteten så är det ganska sällan det dyker upp en Trump-typ, och vi har dessutom ingen president i Sverige som kan utfärda executive orders, utan det är det här torra, tråkiga malandet, kohandlandet, förhandlandet, du vet, det är det liksom. Och det är verkligheten. Och att man får ge dem. Ja, och en annan sak som jag tror är viktig att tänka på här, det är man säger, ja men det här är så viktigt, medborgarskapet är så viktigt, det är bättre, SD skulle ha fällt regeringen hellre. Vad hade det lett till? Det hade lett till möjligtvis att det hade kunnat sitta kvar och att de sa, vi samarbetar inte längre mer, men vi kommer nog att rösta på det mesta vi lägger fram. Eller så hade det blivit nyval och så hade vi fått Magda då. Och dessutom, tänk så här, då hade ju Moderaterna, KD och Liberalerna, de inom de partierna som säger att det är inget seriöst parti, de hade ju fått så mycket vatten på sin kvarn. Och
SDs mål är ju att komma in i regeringen vid nästa val. Då måste man ta lite stryk och tugga i sig lite saker för att vara en pålitlig samarbetspartner. Och med det menar jag inte att man ska lägga upp sig för stryk. Det är inte det. Men alltså, man kan ju inte bara säga så här, nu säljer vi regeringen. Jag tror inte att det hade fört någonting positivt med sig faktiskt. Nej, jag håller med dig, Ingrid. Ska vi ta en titt då på när Ludvig Aspling pratar lite grann om vad man faktiskt har fått igenom, vad utredningen föreslår som är positivt och vad man kommer att driva igenom som är bra. Sen det som kommer att ha mest effekt i det här betänkandet, det är ju vad som händer när man gör en inre utlänningskontroll och även i vissa andra specifikt utpekade situationer, till exempel när någon kommer till Migrationsverket och söker om ett uppehållstillstånd, när någon ska utvisas eller avvisas. Då kommer polisen ha möjlighet att dels omhänderta mobiltelefonen, dels tvinga personen att öppna mobiltelefonen och dels tvinga honom att öppna sociala medieappar, kommunikationsappar. Varför vill polisen se det? Ja, naturligtvis, för då är det ju väldigt lätt att få reda på om någon ljuger om sin identitet eller inte vill berätta vem den är. Det är ett stort problem idag att man inte vet vilka personer det är som man stoppar. Men här blir det ju fullständig möjlighet egentligen att identifiera alla människor i Sverige. Därför att det finns ju ingen som går runt idag utan en smartphone. Det här är ett jätteviktigt verktyg. Ja, när man hör det så blir man alltså förvånad. Va? Får inte polisen redan göra det? Jag vet. Och det är också som är lite av en pedagogisk uppgift. Det som vi gör nu är ju att lyfta Sverige från en ganska låg nivå. Vi inför ju saker som är kontroversiella här, men som inte borde vara det. Det talas även om kroppsvisitationer. Vad innebär det? Ja, det är egentligen samma sak. Att man ska kunna genomsöka... kroppsvisitation, det är ju när jag tittar i dina fickor. Ja, okej. Okay. Kroppsbesiktning, det är när jag tittar i dina... Okej. Okay. Mm-hmm. På de andra, de fysiska länge. Fickorna. Okej. Okay. Det är inte samma sak. Men det man kommer att kunna göra, det är att kroppsvisitera för att undersöka, har du pass eller någonting annat på dig? Till exempel en mobiltelefon. Man kommer att få rätt att söka igenom väskor och andra saker som personen bär med sig för att titta om det finns identifikationshandlingar. Man kommer också att kunna besluta om husrannsakan på ett sätt som man inte kan göra idag. Man kommer att kunna besluta att ja, vi vet inte vem du är, men vi beslutar här och nu att vi ska omhänderta ditt pass. Har du inte passet på dig, då innebär det en grund för oss att besluta om husrannsakan och gå hem till dig, breda oss in i din lägenhet för att hitta dina handlingar. Kan man inte göra idag. Men är tanken att man även ska ta in personen? Ja, ja, absolut. Reglerna för när man får ta in personer på utredning förbättras så att det ska kunna ske på andra premisser än det kan idag. Vi kommer att ta fingeravtryck ända ner i 6 års ålder, vilket behövs idag för att komma åt människohandel. Vi kommer att upprätta helt nya register för biometri i ärenden som vi inte har gjort tidigare. Och det är alltså fingeravtryck? Fingeravtryck och ansiktsbild. Okay, ja. Det som finns i vanliga biometriska pass idag. Okay. Som det funkar idag i Sverige så tar man inte det i alla ärenden om uppehållstillstånd eller visering. Okay. Men i och med det här så kommer vi att ha det i alla ärenden. Även en student som kommer hit för att studera? Okay. Biometri, ansiktsbild. Vi kommer också ha nya regler som gör att när du söker om ett medborgarskap så kommer du vara tvungen att lämna fingeravtryck. Och det kommer vi sen köra mot polisens register över fingeravtryck där man kan se om någon har varit misstänkt för brott eller liknande. Alltså om den här personen då har förekommit på en brottsplats. Så det är en lång rad ärenden som vi diskar av här och som gör att vi får ett mycket bättre regelverk. Men du, dina vänner Liberalerna här som ni samarbetar med, de gillade ju inte det där med att lärare och läkare ska anmäla. Men har de gått med på det här? Ja, utan problem? Det här ska genomföras. Okej. Okay. Ja. Det är ju en del av medielogiken att de kanske inte pratar så mycket om det här då, utan de vill gärna... Och jag tycker att det är lite olyckligt när man har ett samarbete men man pratar om det på ett sätt som om det vore en tävling. Jag har ju inte varit ute i media och liksom skrutit om att men nu kommer vi kunna söka igenom människors Facebook för att hitta information om vilka de är och sådär. Vilket är liksom någonting som man kan tänka sig att vi tycker är en bra idé. Men alltså, det är inte din sak att svara på, men ändå, tror du att Liberalerna behöver en vinst eller?
du får fråga dem om det. Jag tänker inte svara på dem. Men jag tycker att det som Liberalerna behöver göra är att fundera på när man har ett samarbete, om det är klokt att uttrycka sig sak, som om det vore mer av en tävling eller en, liksom, någonting sånt. Alltså jag tycker det här är jättebra, för det sammanfattar hela Liberalernas tramsande som medierna är bara... Älskar. Att de har tagit egentligen den minsta lilla biten och slagit för den. Men inga problem med allt det här. De var ju så oreva och jättehemskt. Och så. Att man ska få göra de här kroppsvisitationerna, man ska ta fingeravtrycket, man ska kunna läsa, gå in och titta på deras sociala medier. Det här kommer att bli en enorm förändring. Men det är ju, läkarna och lärarna slipper, Ja, men som sagt, det är lite det Ludvig antyder här, att det handlar om att, så att säga, stärka det egna varumärket då, va? Och visa vad vi är duktiga och vi står emot och bla bla bla. Så jag vet inte om de någonstans kanske känner att de måste göra det. De balanserar hela tiden på spärren för att åka ur riksdagen. Så de måste ju på något sätt, de liksom alla andra partier, måste ju mobilisera sina kärnväljare på något sätt, eller åtminstone sympatiröstare. Men som sagt var, när de nu har det här samarbetet, och varför de är ju överens om att de här förhandlingarna sköts bakom stängda dörrar. Och vem som har fått vad och så vidare, och hur förhandlingarna har sett ut, det är ingenting som man bör kommunicera offentligt. Nej. Varför håller de sig? Det är irriterande att de inte håller sig till det då, även om man kan förstå motivet. Ja, därför att Liberalerna, precis som Sörman var inne på, de behöver en vinst, så är det ju. Men det är ju inte bra för samarbetet naturligtvis. Men jag vill bara som avslutning här säga att regeringen tänker faktiskt försöka förhålla det här med medborgarskap. Ni vet det här som Ebba Busch gick ut och sa, att Migrationsverket kanske inte behöver vara så bråttom med att godkänna medborgarskap. Och då kunde vi läsa på TV4 sida igår... juridiska och lagtekniska manövrar. TV4-nyheterna kan nu avslöja att Tidöpartierna kommer att förhålla ansökningar om nya medborgarskap. Syftet är att kraftigt begränsa antalet nya medborgarskap i väntan på att den nya skärpta lagen träder i kraft 2026. Ja, det skulle låta jätteproblematiskt. Regeringen ska inte fiffla med sin styrning av myndigheter, säger Miljöpartiets migrationspolitiska talesperson Annika Hirvonen. Men vad det betyder är, alltså regeringen ger ju varje år ut regleringsbrev till myndigheterna. Och där står det, inte i detalj vad de ska göra, men vad de ska fokusera på. Och då kan ju, eftersom det är så få asylansökningar nu, det är därför de har tid att sitta och granska så många medborgarskapsansökningar. Och då kan alltså regeringen säga, nej, nu ska ni fokusera på återvändande exempelvis. Det ska vara ert huvudfokus, och medborgarskap kommer långt ner liksom. Och det är inte ministerstyre, för det är regeringens rätt att styra myndigheterna via regleringsbrev. Så att de har någon slags plan ändå om detta. Ja, låt oss vid Gud hoppas det, Ingrid. Det tror jag också att de har. Men som sagt, de andra partierna kommunicerar till sina väljare, sossarna gör det, Liberalerna gör det, KD gör det, och SD bör kanske göra det ännu lite tydligare till sina sympatisörer. Det är åtminstone den känslan. Jag tycker det var ett fantastiskt bra förslag du hade här innan. Jimmy Åkesson, gör ett nytt tal till nationen. Vi behöver det. Kanske ett jultal. Lucia-tal. Jimmys Lucia-tal. Kör på det, SD. Det kommer att bli hur bra som helst. Nu är det väldigt hög tid att vi knyter ihop vår torsdagssäck. Glöm inte att prenumerera på vår kanal Hopp för Sverige, så att vi kan få 10 000 prenumeranter på YouTube. Trycka tummen upp, skriva kommentarer, dela programmet. Skicka gärna slant om ni tycker att det ni ser och hör är bra. All information finns på ingridochmaria.se. Därmed så tackar vi för den här veckan och önskar er en trevlig helg. Och vi lämnar er som vanligt med orden: Gud välsigne. Gud välsigne.
Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. På 151 dagar. Det håller på att gå fullständigt åt helvete på ren svenska. You look at what's happening last night in Sweden. Sweden. Who would believe this? Sweden.